står vi här utanför Visartaskolan i Flemingsberg där Vänsterpartiets ledare Nooshi Dadgostar ska hålla ett tal om hur vi kan öka tryggheten i förorterna såsom Flemingsberg och i Huddinge. Under Vänsterpartiets turné i landet besöker de utsatta områden och framför hur de vill skapa trygghet och jämlikhet i orterna. Socialsekreterarna Erol Thumen och Johanna Rådström vid avhopparverksamheten i Huddinge tog även upp frågorna hur man gör för att lämna kriminalitet och hur arbetet ser ut med avhoppare i Huddinge. Nooshi Dadgostar svarade på frågor från publiken och talade om hur Vänsterpartiet tror att politik kan skapa trygghet i förorter. Varför är det så viktigt för dig att vara på plats här i Visätra idag? Men vi har ju pratat om trygghetsfrågor och för ett halvår sedan så träffades två små barn av en skjutning helt enkelt. Och därför blev det så viktigt att komma just hit och att alla som växer upp i Visätra och hela Huddinge för den delen känner att de kan vara trygga, släppa ut sina barn på skolgården och ha bra liv och leva på ett gott och bra sätt. Därför är det så viktigt. Och hur vill då Vänsterpartiet med reformer och investeringar skapa trygghet och jämlikhet i Visätra? Men dels behöver vi få bort vapen och där behöver vi se till att det sker vissa lagstiftningsskärpningar. Vi behöver få bort narkotikan från dels från hela Stockholms nattliv och från gatorna här. Och där behöver man ha vissa grupper i polisen och se till att ge mer resurser för att det ska ske. Men vad tycker du att Huddinge kommun bör göra för att öka tryggheten här i området? Huddinge kommun kan göra väldigt mycket mer. Alltså allt ifrån att starta upp mycket större och bättre ungdomsgårdar till att stötta idrottsrörelsen och idrottsföreningarna till att se till så att vi har en jämlik skola. Alltså vi behöver mer resurser till skolan och den behöver vara mycket mer jämlik. Den är väldigt segregerad idag. Och där behöver vi ju dels få bort själva vinsterna ur skolan och marknadsskolan. Dels tillföra ännu mer resurser. Det är bara med ett väldigt tryggt samhälle och där vi är hårda på att få bort narkotika och vapen. Då kan vi ändra på det här.